Då hälsar jag välkommen till presskonferensen efter matchen mellan Växjö Lakers och Rögle BK. Vi börjar med bortalaget. David, vad säger du om kvällens match? Ja, idag möter vi ett bra Växjö. De är påkopplade redan från start, det märks ju. Och vi är inte riktigt med. Så att vi har uppförsbacke hela första perioden. Så det är en dålig start från oss och det är någonting vi måste rannsaka oss själva i. Andra perioden tycker jag att vi kommer igång lite mer. Vi får i alla fall lite långa anfall, vi får lite bättre spel nerifrån. Men det är fortfarande, då är det ändå jämn period tycker jag, och tredje så. Ja, och Växjös powerplay är väldigt bra. Tredje perioden tycker jag ändå att vi försöker. Vi gör ett bra försök, men starten är inte riktigt tillräckligt bra idag tycker jag. Tack så mycket. Jörgen, vad säger du? Ja, såklart nöjd med att prestera en sån här match på hemmaplan. Vi är inne i en bra trend och jag tycker killarna spelar med härligt självförtroende. Vi inleder matchen precis som vi vill. Högt tempo, mycket puck och ja, supernöjd givetvis med första perioden. Andra perioden tycker jag att vi blir lite omständiga och lite för långsamma i vårt spel. Rögle gör säkert en bättre period också, men det blir en jämnare hockeymatch och jag tycker att vi bjuder in till det lite grann. Vi försökte säga till sista perioden att hålla uppe tempot, trycka ut allt vi har. Det är 20 minuter kvar innan vi har ledig helg och jag tycker att vi avslutar bra. Det är ju en på 60 minuter väl genomförd match och det är många som är duktiga. Jag tycker Adam spelar jättebra i målet. Powerplay fortsätter leverera. Special teams överlag. Vi släpper inte in några mål i boxplay. Så att det är många killar som gör en jättebra hockeymatch. Men vi ser lite trötta ut mentalt, så det ska bli skönt med några lediga dagar. Tack så mycket. Några frågor? Jörgen, ni har inte tappat en enda poäng här vid arena. Och ni släpper in, vad är det, typ i snitt ett mål de senaste fyra matcherna. Hur liksom har ni gjort det här till eran hemmaborg? Nu var ju några av de här matcherna också på bortaplan förvisso. Ja, men jag tycker att vi har en härlig energi oftast när vi går till matchen. Jag tycker att vi är redo att tävla. Vi pratar mycket om att tävla. Jag tycker vi gör det på hemmaplan, för all del på bortaplan också. Men det är väl en del i att vi så här långt har lyckats skrapa hem alla poängen i Vida Arena. Det är härligt att spela inför den här publiken och det är en jätteskön atmosfär i matcherna. Så att, vi ska göra allt vi kan för att fortsätta hålla det så här. Hur var det liksom känslan efter första perioden när ni trummade på fullständigt? Det enda som fattades var ett mål där liksom. Ja, det var väl mest det som var oron. Jag var överraskad att vi genomför perioden på det sättet mot ett Rögle som jag trodde skulle vara närmar oss i första perioden. De gör mer match av det andra perioden, men i första perioden var det ju mycket vi. Och det var lite frustrerande att inte ha ledningen faktiskt. Det tyckte jag vi var väl förtjänta av, men vi fick väl lite retroaktivt i andra kanske. Tack. Tack. Då tackar vi så mycket och avslutar presskonferensen där.